Programmet presenteras av Callaway Golf. Äntligen måndag! Tea party är här. Ricky vann äntligen i Phoenix. Vi ska, mitt mitt favoritinslag, veckans mältan är tillbaka för vi måste prata om den dåliga veckan som Europatoren hade i Saudiarabien. Och så blir det lite klubbor. Vi hann inte med allting från PGA-show. Det är lite klubbor som jag vill prata om idag också. Och vi har en briljant panel, som alltid. Vi börjar med Mattias Bolin. Hur är läget? Det är fint. Det är fint. Slås det några bollar i in, in något nät eller någonting? Nej, tyvärr. det har varit eh, dåligt med bollslagande. Jag, jag och Fritte skulle slå bollar igår, men Fritte blev magsjuk. Välkommen, eventuellt magsjuke Fritte Svahn. Det, det, det var intressant information. Ja, men 48 timmar har det gått. 48 timmar? Men Jag var inte magsjuk. Nej. Jag ville se golfen. Ja, ja. Jag förstår. Bra. Ja. Och, och du har börjat på Ingare nu. Från och med i år kommer jag börja på Ingarö. Jag kommer att köra det som tränare och framförallt custom-fitting i deras studio. Och eh, driva deras webbshop. Mm. Så det blir jättekul. Roligt! Mm. Ska inte du och jag dit och slå de där drivarna nu? Då? Mm. Så, ja, men det, vi ska göra det. Vi ska, vi ska testa alla drives. Ja. Årets drives. Så, så, vi så, så hittar vi fem lite roliga kriterier. Vi fixar det nu så vi ser hur du har det där ute. Mm. Det blir väl kul? Ja. Ja, det blir jättebra. Uh, Ingarö, min gamla hemma visste Du det? Mm, du har sagt det sju ja. gånger. Sju <laughs> gånger? <laughs> alltså. Erik Franzén, välkommen åter. Tack. och bok. Har, du, uh, har du varit i Phoenix? Ja. Och sett banan där och så? Eller? Äh, lite grann. Okay. Jag har ätit middag i klubbhusen när det var helt bäckmörkt ute. Och Sen har jag gått några av hålen för att ett hotell så jag bodde på. Låg Men jag har inte varit på själva tävlingen där. Jag har inte spelat den banan just. banan ja, det... Men det finns massa andra banor där i krokarna? Det finns andra banor i Phoenix. kan jag berätta. jag så, så du har spelat ökengolf? Jag spelar ökengolf. Ja, ja, det är bra grejer. <laughs> ja, vad härligt att höra. Men Vad fint. Jag, jag tänkte Vi skulle börja prata om Phoenix. För att Ricky Fowler vann äntligen, och det har ju tagit lite tid för honom att vinnaren mellan gångerna. Så att säga. Och han, han är ju sönderälskad och samtidigt ganska ifrågasatt just för att han inte vinner. Vad var imponerar mest på det, Bolin. var det Att han vann eller hans 74 sista dagen? Det är väl just det att han inte imponerar ja. och, och ändå vinner. Vilket inte alls är imponerande. egentligen, Jag skulle tvärtom vilja säga att det är typ ganska flax. Ja. Att han faktiskt nu vinner och skjuter över par igen och lyckas vinna. Och när du säger igen, vad syftar du på? det? Han var lätt över par när han vann för två år sen, när han vann Honda Classic så var han över par. vinna då. Också. Ja. Om man tittar på hur många tävlingar på, på över världen som vinns av en spelare som skjuter över par så är det nog ytterst få. Ska jag säga. Så de andra var lite dåliga? Ja, alltså, någonstans måste det vara så. Ofta är det någon som skjuter tre, fyra under även om det är svårspelat. Och, och så vidare. Mm. Men ja, rätt dag att spela dåligt på. Ja, precis. Vad säger du, Fritte, som ju har spelat golf med Ricky Fowler? <laughs> hur var det förresten? Bra. Ja. Jag tror inte man förstår hur bra han är förrän man går bredvid den där lilla parven. <laughs> det är så jäkla bra. Men eh, jag håller med dig när det kommer till Ricky. Det är ju flax alltså, att de andra spelar dåligt, ja. för han ska ju inte vinna. Men ja. eh, det är kul också att han vinner, för man tycker synd om honom efter det som hände med dropp hit och dit. Och, ja. Ja. Men och alltså, Efter tolvan var jag helt säker på att han vinner aldrig. Nej, Nej. Nej men det var, jag tyckte det var skönt att han vann. Jag tyckte mm. synd om honom. Mm. Men tur att de andra spelade skit. Ja. Eh, Erik, eh, hans avslutning då? Vad säger du om den? Ja, alltså, hel, hel, sist, sista dagen i stort, eller? Nej, jag tänkte sista, alltså hur, hur han... Vi tänker 15-18. Lite rätt göra eller vad tycker du? Jo, men alltså, du måste ju se hela avslutningsvarvet i stort. Ändå, mm. liksom, att han, lyckas komma tillbaka efter det som hände där på elvan. Mm. Det är ju antitesen till, jag menar, Sergius reaktion tidigare i så fall. Mm. Att bara kunna ta det som händer lugnt och se det som att världen är inte emot mig, nu kör jag vidare. Ja. Och ändå jobbar sig in i det här igen. För hans drives där, 15, 17, inte 18 dock. Men, Nej, alltså, men det är klart, det var bra, är ju, de började han gör, 15 och, och 17. Men det är ju också... Det... Vi hade inte ens haft den här om kanske inte Grace slår i vattnet på 17. Så återigen så är det någon annan som gör ett misstag som gör att han kanske står lite mer i stjärnglansen. Ja. Än han kanske förtjänar. Men den, samtidigt, en vinst är en vinst. Men vad säger ni då? Över 72 hål. Alltså han hade ju spelat sig fram till... Var det sex slag efter början på tionde Eller hur många ledde han med då? Fem? Fem slag? Jag tror aldrig han ledde med sex. Nej, fem slag på tionde. där. Men han spelar sig fram till den ledningen genom att spela... Har, har Ricky spelat så bra som han gjorde torsdag till lördag? Någon gång som ni har sett? Det är tre oerhört bra under dominerar hela tävlingen. så Han sätter sig i läge där. Det, det är helt klart att det bygger mycket på det han gjorde under de tre dagarna. Så sen, sen så när så att säga, det är en tuff dag för alla i hela fältet förhållandena är svåra, så lyckas han ändå göra det som behövs göras. De tre första rundorna är riktigt riktigt bra. Sen går det inte att med Rose. Förra veckan pratade vi om att Rose lite vann som Tiger. Två svinbra varv. Torsdag, fredag. Sen lite autopilot och vinner. Ricky det är ju ändå Ricky. Rickys autopilot verkar ju vara två över sist. <laughs> ja, exakt. Men Vad tror du det här betyder för 2019? Betyder det något eller Var det en, en sån här typisk Ricky-vinst och det kommer bara fortsätta på samma sätt? Eller? För jag, men, ni vet hur det var efter Play. och så, Efter Honda säger att nu, nu är det ketchup. Jag, jag tror att han kommer att alla majors. <laughs> <laughs> det, det här är hans femte seger på PJ-Tour. Han är, han är i samma liga som Nick och de där, men håller bättre högre profil. Och <laughs> har väl lite mer så att, att ger i fältet äh, sett till äh, äh, karismavärde och hela den biten. Så du menar att Nikotnis sponsorkontrakt och Rickys är inte på samma nivå? Är det det du säger? De är inte i samma postnummerområde i alla fall. Problemet är väl också att hade han vunnit på det sättet han vill vinna, vi hade direkt att gått ett, två under på. Ja. Så Då hade du kanske tagit med honom momentum in i 2019. Men nu känns det inte som att han egentligen förändrat sitt, sin liksom avslutningskapacitet. Men jag tyckte ja, intervjun på 18e så lät det lite som att jag gjorde det jag behövde göra och gick på par och sånt. Så men möjligt, han gjorde någon. inte det. De andra gjorde inte det de Nej. behövde. Det är väl det är som... Han hade tur att det var liksom inte, att det var Brandon Grace och inte Justin Rose ja. som var kvar sista hålen. Eh, precis. För alla de var i Saudiarabien. Eh, jag tänkte att vi ska titta på den här bilden på 11 den här rätt så märkliga situationen. Eh, ni, ni satt och såg det här eller? Ja, ja. Ja, vad, vad händer här då, Fritte? Ta oss igenom det här. Uh, ja, alltså han, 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 han droppar ju, bollen rullar ner, bla, bla, bla. Vi och backar jag, lite. Han chippar ner i vattnet. Ja, Okej, okay, ända ja, där ja, borta. Ja, jag tror det var här. Ja. Nej, men han chippar han ju, men får ingen nyp. Den bara liksom studsar nästan på vattnet. Ja. ja. Här placerar bollen för att slå, då, droppa och ska slå sitt då, femte. Mm. Fjärde, femte. Femte blir det. Och bollen börjar rulla när han är uppe på tårtan. Och sen är det bara att göra om det. Men där blev det ju lite vel om så här. Var det plikt etc. Men tydligen så är det... Ja, jag fattar inte riktigt. Han slog... Det, det var väl ett slag? Nej, bollen det, det var inget slag. Det var inget spel, slag. Ja, ja, det var slag, slag upp ur vattnet. Ja, jag, jag för att bollen är i spel och ner i ett pliktområde. Och så upp. Då blir det pliktstökigt. Ja, det var märkligt. Men den putten han drar i. Hatten ja, av. Ja. Det var hatten av, tycker jag. Det, det kommer att vara årets bästa trippelputt. <laughs> det var ju till och med, med Slugger White, som var domare, och var det Maltby som kommenterade. den mm. puttade för eh, åtta. Och man hörde ville också som kommenterade. Nej, var sju, va? Eller, <laughs> så här, jag vågar inte riktigt säga det. Jag på men... PJ Toots stod det att alltså han fick åtta. Ja, exakt. Ja. Så att de var ju fortfarande liksom oklart. Det var liksom, nästan så att de behövde... Det här radbandet när man räknar. Liksom. <laughs> det, här man inte får, <laughs> men det här man inte får ha. Ja, exakt. Ja. Men, men, eh, ja, men jag tycker jag ändå att den putten var stor och viktig. som sagt, han skakar ut, men sen, ja, han drar ändå i lite puttar tycker jag, på slutet. Där. Han är ju så jäkla bra på putta. Ja. Det är ett skämt. Vad bra han är. Stroke, han är. Enkelt. Ja. Tigers putter. GSS? Det är ja. Tigers putter. Vardå? När han var hos Scotty ja. och skulle få en, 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 en Scotty Cameron byggd för honom ja. så hittade de typ en låda där det stod Tiger Woods, rör inte. Och Så öppnar de den och då låg en putt som egentligen var avsett för Tiger. Och då sa Ricky, de, det här vill jag ha! Ja. Och sedan dess har han kört med den. Men hur eh, måste man inte, när man rör i lådan rör och du dör står det här. Hälsningar Tiger. Men jag tror att de är kolla. nära polare alltså. Jo. För, det, för det han och Justin Thomas hade ju den här We Made Tiger Great Again-t-shirten när han mm. hade vunnit Tour Championship. Så att mm. Nej, det, ja, Man det, ja. är lite i kretsen. Jo, men jag har tänkt på att den är väldigt lik. <laughs> men mm. att den till och med är gjord för honom har jag ingen koll på. Ja, från början alltså till Tiger. Men det ändå, han spelar inte ens med siktsträckt Tiger, så det spelar ingen roll. Nej. Just det, är det siktsträck på så? Det det ja. ja Vad skönt att vi djupa oss i det lite grann. Ja. <laughs> Men efter det här då, när han fick sju i här, så ledde ju plötsligt Brandon Gracer som eh, Mattias var, det var, som man var inne på. Så det blev inte så, han hotade inte så mycket när han drog den i vattnet på 17. Men väl där så gjorde han ju den torigaste knähöjdsdroppen. Hoppar ni till på den här någonting eller? Jag tror, jag tror... Jag gjorde inte det. I alla fall. Jag har inte, man får inte se så ofta att de droppar. Överlag. Men jag gissat att det är flera som droppar, sådär, utan att man egentligen vet det. Nej, precis. för vi, vi, Det här med from a standing position... tänkte Vi när vi pratade regler, för några veckor sedan att man faktiskt var tvungen att göra de här när man ska luta sig luta så. Men det är ju alltså knähöjden motsvarande standing position, så du kan ju typ ligga ner. lite så här coolt då. Du kan göra vad du vill. Men bara du har där har du, här har du en, en ny tävling. Du kan. Ja, snygga, snyggast, snyggast knädropp. Snyggast knähöjdsdropp, ja. Så Man tar ut sin knähöjd. och sen så är, Men jag tyckte det där var bra, för det ser lite torrt ut. Ja, för det andra dropp, droppen som de gör ser inte klokt ut. Nej. nej, men... Nej. <laughs> det där var bättre. Det här kommer jag att köra. Det kan jag tänka mig. Ja. Och, och, och sen så slår han... Jag missade faktiskt det här slaget för att jag gjorde något annat. Men han drog den i bunkern. Var han en topp eller var det bara lite liten Jag fick ingen check. Det var exakt som Rickys Vattenplaning? Chip. Ja, den nöp inte. Medan till exempel när Sonny Justin Thomas andra slag är det på 18 ja. Han ligger i tjock-tjocken. Slår den liksom för lång. och spinner två meter tillbaka. Ja. Så det är lite det är lite otur liksom för de här att det inte nyper plötsligt. plötsligt. Eh, jag bara tänker de här banorna. Eh, Ökenbanorna ser är så gött underlag och så, där. så det börjar det regna och bli blött på grejerna. Det är det det som gör att de inte kan få kontroll på grejerna? Jag tänker skrovorna var ganska höga. Eh, Branden Hans chip såg ut tog, tog lite i någon nedförsbacke. Sen var han nära att sätta bunkerslaget men blev bogey. Och sen 18 var inte en stark avslutning av honom heller så att... Nej. Så, som sagt, Ingen gjorde det så svårt för Ricky. Det kan vi inte säga. Jag satt bara och tänkte på Rickys tredje slag, alltså på 18. Den här mm. pitchen inför alla... Ja, ja var man liksom hade lagt en låg socket själv ja. i bunkern. Ja. Otroligt. Jag förstår inte. Jag hade inte varit Nej, men det ju var samma, Han stod lite klurigt på 16. Där. Han tar också ganska högt loft. Ja, ja visst. Eh, där hade man ju lätt rullat den. något litet. Som, äh, som Dustin, han rullar den på 18. Han ja, fe fegar, han vågar inte chippa det riktigt. Nej, nej, nej. Puttar. På Saudi. Ja, exakt, stämmer. Ja, cool. Uh, vi ska, var det på det här hålet förresten som han, Danny McCarthy, fick, på tal om regelfrågor, fick uh, plikten för den här? Var det inte när han slagit i vattnet mm. och provsvingade här? Jo, det måste ha varit på 17, var ja, Jag tror det var på 17, då ett beslut som, har ni varit med om det någon gång, att man ändrat domslut under pågående tävling? De fick ju två tvåplikt, sen tog de tillbaka två. Plikt. Men jag tror att det har hänt eh, några gånger, framför allt nu när, när de har börjat kunna upptäcka sina misstag. Ja. Eller på samma sätt som att de lägger till i Det, ja, det, ev, det, det ev, känns vi, som att det är det de gör. Men, men när de väl har tagit ett beslut, menar att de. Mm. Måste ändra men, va, Om vi jämför det här med Lee Hau Tongs, då. Eh, för, det var ju sjukt. För då, då gick ju ut och sa att när man har satt ner en fot i stansen, då har man börjat ta sin stans. bakom. då får inte Cadiz där bakom. Men han, Danny McCarthy provsvingar ju. Ja, nej, det känns eh, som att... Eh, och Det var väl för att alla spelare, också, och framförallt Caddies gick ut uh, på Twitter och sociala medier och gick bananas. Det är liksom osäkert, osäkra arbetsförhållanden nu. Med <laughs> ja, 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 exakt. Ja, det var ju inte, det är ju inte nådigt på Twitter med Justin Thomas och alla som de lät. Otroligt, äh, alltså, <laughs> just att en äh, äh, världs, var ligger Justin Thomas? Världs fyra, eller en Något sånt, en går ut och, och liksom taggar USGA och säger att det här är katastrof så, det är inte så himla vanligt. Nej, men på ett sätt bra då, att de ändå kan Jättebra. lyssna. Och, och nu så tror ni väl tillbaka lite, att ja, men vi ska titta över regeln ändå? Tills mm. Om man tittar på Europatåren så gjorde de inte riktigt samma nej, nej, nej. sak. Nej, och jag tror det är på onsdag de ska komma med någon slags utlåtande nu om vad de, hur de tycker att de var. Men något annat ni vill ta upp från Phoenix? Hur var publiken? Allt det där. <laughs> Ingen nakenchock i av, va? Var det inte? Nej, jag tror inte det. Eller var det? Då har jag sett någon annan naken pojke som delas. Jaha, på 17 hålet, eller? Ja, ja. ja, 16. Nej, 16. 16? Ja, då är det, det, ju det är nytt där förra Helt år. naken och breakdance. Han kör ju värsta grejen där helt naken. Jaha, Men nej, det kanske är svingammal? Nej, det, den känner jag inte igen. så det kan nej, vara jag, nej, jag, jag har inte på. hängt med uppenbarligen på ja, publikfesten. <laughs> Men jag tycker de var ganska lugna på 16 mot vad det brukar vara. Ja. Eller? Ja, alltså, de hade ju den där decibelmätaren. Den vet jag, tidigare har kom de kommit upp i så här 116. Eller så här. Och jag litar ju inte riktigt på de där decibelmätarna nej, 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 nej. För, nej. i någon amerikansk sport. Det är ju liksom, man läser de där decibel... 116 ton, det är ju liksom som att stå 12 meter från ett jetplan. Ja. Eller Men det ska ju tydligen vara. på. Och det kom du inte riktigt upp i. Nej, för dåligt, alltså. <laughs> Ja, Jag har en grej till förresten vi måste snacka om den här tävlingen. Det är ju, vi måste prata om den här killen, 19-åringen som var med och gjorde 67a första dagen och kom på 15 plats. Matthew Wolfe från Oklahoma State University. Vi måste bara kolla hans sving här. kolla. Ja, Matthew Wolf, vad säger du? Jag? Jag, jag älskar det här, sitter du säger under videon. Varför det? Eh, jag ska inte säga att jag försöker svinga så, det är lite väl. Men idén är lite mer som... Så, så här, nu, nu fick jag höra att han tror att han tar sin baksving helt rak. Mm. När han får se video, då ja. förstår inte han. Jag försöker se ut mer så, men när jag gör det jag gör extremt, det syns noll. Mm. Är du med? Så det ja. Idén är lite att om du ställer dig och ska liksom stå med en baseball och väntar på att någon ska sula en boll. Mm. Då står du lite så, flying elbow, lite cross och sen så gör du det här movet. Ja. Det movet är jävligt skönt att göra och hamna i den positionen för att allting blir som liksom en, en, en snärt. Det blir inte så, mycket, det är inte så mycket du tänker på. Det liksom kommer per automatik. Mm. Så att hela den här idén är väldigt skön. Så om du skulle prova att stå så innan ja. du slår och sen så är det Ja, men det låter ju naturligt. baseballgrejen. Ja, precis. Du skulle aldrig, om någon skulle kasta en boll till dig Nej. och du skulle slå baseball, du skulle göra något sånt här. Nej. Du skulle liksom... Så att jag gillar det. Ja. Jag gillar idén. Kanske lite extrem, men i det grunden är... Jag älskar skön. hur han startar svingen med den jätteknägrejen. Ja, det är många H -h som gör lite en sån där liten... Jo, men den är ju superskön. Andra knät till och med. Jag gjorde helt fel. Men, det, det tycker jag det syntes mer ibland på tävlingen. Det, är mer, det syns mer, face on. Ja, ja, precis. Man är ju gammal basebollspelare. Det är därför ah, ja, de ja. det. Ja. Ja, det, det lyfter vänsterdojan också. Det är ja. ju basebollspelarna. Alltså, lyfter. lyfta vänstern är också ja. mm. super. Kolla den positionen. Ja, det är så bra Och så, en kraft så att Mobilen hoppar ur fickan. Såg ni det? Den mm. hoppade ur fickan. Hur långt slår han? Då? Han slog ju fyra yards längre än Cameron Champ eller nåt sånt. Där. Om lov. Ja, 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 på, här, på 18 när de mätte, eller det? Nej, är? Nej, alltså eh, generellt oh, ja, är, ja. om, du om du tittar på de första rundorna. Ja. ja, längre än Champ. Ja. Det är ju det nya spelet. De här, mm. alltså, jag tror i längden på college. Viktor Hovlanda som är precis före honom på amatörrankingen. Han slår ju inte kort heller. Nej. Så, så det kommer ju komma ett sånt här bombsquad. N när, han, när, slog igenom, eller när han gjorde mest, det var ju i ncaa championship då slog han ju en på eh, med 175-176 i bollen. <laughs> och det är 10 miles per hour snabbare än snittet ja. på PGA-touren med Driven. Ja. Han träna med George Gianca, så. Ja, ja. Det, mm. det är fascinerande hur de har byggt vidare och verkligen kunnat liksom ta fram det som ver verkligen genererar liksom speed för honom. i det och så att säga, ta det göttaste och ge fan i allt det andra. Mm. Men vem är han, George Kankas? ja han, En tränare? Men... Han håller på, han är till på några ranch i Kalifornien. Och ja. Adam Scott var ju en mekade med honom ett tag. Och sådär. Det är lite hypegubbe. Mm. Som Jag vet inte på exakt. Liksom. Han, han bygg, det bygger mycket på att generera fart generellt. Det är väl samma drill som du kan få om du går till någon annan på sätt och vis också. Det är, mm. Så jag inte tillskriver honom. Men i det här fallet så har han ju så att säga, ja, gjort någonting riktigt, riktigt bra med den här killens naturliga rörelse. Om man säger. Mm. Alla, alla hans elever ser ju mer, går ju åt det här. Ja, ja. Alla försöker ligga lite, ja, alltså, ja, okay. alltså, ja. för att sen hela underkroppen ska starta Får jag välja mellan att någon svingar som Bryson, som någon slags framtidssving och det här så gillar jag det här bättre. Det här är mer en lirargrej, tycker jag. Ja, ja, ja. ja nej, men det är ju fart. Ja. Helt klart. Och han, har ju sagt, han säger ju heller att det kommer spelare till honom liksom, som ligger så här långt under plan. och mm. bara kan... Mm. Och sen så är det bara liksom rotera kroppen igen ja, och börja lära sig rotera än att ha någon som kommer från andra sidan. Just det. Då är det är mycket mer jobb. Ja. När blir han proffs? Vad tror du? Oh, ja, det är nog eh, snart. Ja. Jag vet inte hur... Eh, var kom han? 50. delade 50. 50? Ja. Precis slagen av Alex Norén, tror jag. Han var delade 48. Tror jag ja, jag eh. vet inte. Det var, eh, han om man har gått två eller tre år på college. Men eh, han går säkert inte klart. Det är väl eh, Nej. ovanligare och ovanligare nästan, känns som. Framförallt där på och ja, Det känns som att han kan ja. göra en sån här ram-grej. Att han bara går ut och så blir han fyra direkt, ja, första så att. ja Han är grym. Matthew Wolf vi har inte sett honom svinga i teaparty tid tidigare. Vi på Europaturen hade ju en tävling illa nog förlagts till Saudiarabien och vann den gjorde Dustin Johnson. Flyttade inte upp som världstvåa tror jag utan Köpke lyckades nu behålla den platsen. Bäste svensk, Marcus Kinhult. Och jag hade tänkt så att vi ska inte prata om den här tävlingen ens en gång. Men så kom då lördagen där Li Haotong gjorde fyra igels på en dag och det var Garcias meltdown och allt sånt där. Och det ledde ju då till att eh, mitt favoritinslag, veckans meltdown, är tillbaka. Well, Ja, vi, brukar ha, vi brukar ha två kandidater i veckans meltdown. Alltså det är, vi är väldigt fritt tolkat vad som är en meltdown. Det behöver inte vara ilska som här vinjetten. Det kan vara vad som helst. Men vi har tre kandidater från europa till Helgen som gick här. Och då börjar vi med Bryson DeChambeau då. Och man kan ju när man spelar golf på ett lite tveksamt ställe så kan man ju säga att ah, men banan ligger fint vid Röda havet eller någonting. Men Bryson tar fram den stora violinen och säger att Saudi eh, att, <laughs> so Rabbit they're showing us, hey we're a place just as beautiful as the rest of the world. Uh, och, uh, så han tycker det är fantastiskt det som Saudiarabien och Europatoren gör. Och så vidare i det här citatet. Det är den första kandidaten, Bryson DeChambeau, i uh, uh, nästa nominerade är Europatorens chef, Keith Pelly, som är lite uh, märklig minst sagt ibland. Och uh, han, uh, nej, men han uh, tänkte så här, jag presenterar Patrick Reed som livstids hedersmedlem på Europatoren. Och, eh, han sa så här i, i pressreleasen att eh, Patrick is a global player who has fully embraced the European tour and he has been extremely popular with our fans whenever he has played because of that. Med alla hans... Hur många starter var det, sa vi på Europatour? Jag tror tio starter om man räknar bort VGC och Majors. Och, och VGC och Majors... Det är bara The Open som är, är i själva ja. Europa där han har, är extremt populär då tydligen. Så det var nominerad nummer två. Jag bara tänker om vi ska prata lite om det här. Vi ska se de andra, de andra som är, har hedersmedlemskap. är Arnold Palmer, Jack Nicklaus och Tom Watson. Känns det naturligt att sätta dit? Ja, de andra amerikanska spelarna? De andra amerikanska? Ja, ja det finns ju massa. Stenson mm. har ju också det. Men jag bara, bara tänker... Um, om man tar de tre amerikanerna, känns det naturligt med Patrick Reed som fyra då? Eller vad säger ni? Oh ja! <laughs> men varför gör de det här? Och i Saudiarabien av alla ställen? Ja, men det... Det känns ju som att det finns någon slags jag vet inte typ att han har, han har profilerat sig att alla spelar lite grann på det plus att han har en major seger då att det är någon koppling till det där men nej det är, jag vet inte det, det är inte så att om du skulle göra en lista på de personerna som ligger närmast hands för att få lifetime det devalverar ju utmärkelsen otroligt mycket när de börjar med det här förutet och liksom Westwood Monty, ja. alltså killar som var hade operatoren i sitt DNA inpräntat. Nu rör det mot det här. Det är, det är ganska intressant faktiskt. Vad säger du, Mattias? Det är ju skandalöst. Mm. Alltså, det fördärvar ju och det är sånt hån mot så många av spelarna som spelar på europa Europa-turen vecka in och vecka ut och kanske mm. dubblar och åker fram och tillbaka och, och spelar liksom, och kämpar för att få sina Ryder starter Och så mm. ger det till någon som spelat tio enskilda ET-tävlingar. Osar oh, det lite desperation också? Ja, men jag, det är, jag tror att han har på managementbolag som världens bästa lobbyister eller nånting. Ja. Om och, och man är kryptisk så... Keith Pelly har ju inte gjort så mycket bra på sista tiden. Men Nej. jag skulle inte bli förvånad om det kom fram att det försvunnit äh, lite pengar på ja. det, alltså Det, det var en, en av mina favoritpoddar i USA som heter First Cut. Så sa Programledaren Chip Patterson eh, lyssnade på att eh, han kanske bara hittat blanketten man ska fylla i. Vilket var en väldigt rolig vinkel på det hela. Ungefär så dumt känns det. Som att han är den enda som har orkat fylla i blanketten. Okej, okay. det var två kandidater. Patrick Reed, Bryson då, inte så mediatränad. Det här var inte så smart heller. Och då går vi till det som är lite mer som en meltdown som det var i vinjetten. Och han var till och med med i vignetten. Sergio Garcia. Som nu diskvalificeras efter att han har Förstört fem griner på 18 hål. Eh, spelare, de fyra bakomvarande partierna klagade hos domarna och eh, då så beslöt Europatouren för att diska honom för serious misconduct. Och sen så sa Keith Pelle igen då att eh, saken är utagerad, han blir diskad. Han har fått sitt straff. Men vi, vi tar ju då Sergio först då, som har en ganska lam ursäkt, och, eh, <coughs> alltså någon sån här PR statement att det här ska aldrig hända igen har jag sagt till mina kollegor och så men, men... Alltså hur gammal är han? Det är en sak om så att säga, det händer på en grin, eh, totalt hjärnsläpp och... Eh, du ursäktar ju inte att du gör någonting som påverkar så att säga förutsättningarna för resten av fältet. Men att du gör det på fem griner då, ungefär vilket är loppet, över en timme eller någonting som han har gått och ondat där då tydligen släpat fötterna efter sig, markerat och skavts av gräs. och blivit stora märken där. Det är, det är ganska oförklarligt att en man som är 39 år på en, kan ja, egentligen göra så. Ja. Nej, jag tycker, just det där med fem hål, då undrar man ju... Alltså, det måste ju ha slagit slint alltså, ja. i någonting annat i golfen. nästan. Mm. Man börjar ju undra hur de mår. Ja, det vi såg i vinjetten var ju... Det var ju dagen innan i bunkern, alltså från samma tävling. så han Nåt skit är det ju. Mm, det är ju en sån där klassisk Sergio-grej. Eh, alltså du har ju sett den här sidan tidigare. Jag menar när, han vann, eller, när han inte vann eh, på Canusti... Just det där när han satt där och så att säga, pratade mer om hans egen otur och hur världen var emot honom. Och, än att säga någonting om Paddys eh, prestation. där. Det är li lite det här elementen om att eh, du helt plötsligt tror att, så att säga, du, du är så att säga... Det är du mot världen. Och mm. Han sätter sig gärna i den, i den sitsen ibland med jämna mellanrum. Men man hade inte sett det på ett tag, så man trodde att, jag menar, att den gröna kavajen kanske hade lättat upp det där lite grann. Men det här var en trist flashback. Ja. Va, va, vad säger ni om straffet, då? Ja, det, det är ju inget straff. Nej. Han, han blev DQ menar, för resten av tävlingen. och eh, Han fick, fick väl inte betala tillbaka sina parents fee. Och, eh, ja, men, det dras ju många paralleller till hur Dyson stängdes av för eh, spikmärket. Men eh, här är ju ingenting. Ja, som så, så mycket av kritiken säger också. att Man vill inte stänga av honom för då tappar du eh, en kille som är ett affischnamn på Europatouren. Eh, och, eh, Lite av samma anledning som, som Reed blir hedersmedlem. Man, man kan inte ge Garcia ett års eh, avstängning. Nej, men och, det, det är kanske det du borde ha gjort. Om man ser, vad hade hänt om Kinhult hade gjort det? här? Ja. Ja, som fick ju eh, jag tror det var 20 000 pund och tre månaders avstängning. Precis. Eller tvärtom, 30 000 pund och två månaders avstängning. Något av det, men, det var ett kvartal, tre eh, månader. Tre månader, okay, ja. Ja. Och det är som sagt, här ser vi då att toren alltid behandlar alla spelare lika. Vi kan ju gå tillbaka här. Justin Thomas och Jordan Spieth hade ju också situationer... Eller Ricky Fowler, Jordan Spieth var inte med i Phoenix va? Nej. Men då måste det ha varit Ricky Fowler och Justin Thomas. Hade man sett på video hade det tydligen också fall där Caddins tillbaka bakom de provsvingade. Så det är också lite det som gasade på att Danny McCarthy hade de ju kunnat behålla plikten på. Om det inte... Ser du? Det... Som sagt, skönt att tourerna behandlar alla lika, alla spelare. Eller hur? Fritte, vad är fördelen med att vi inte får se bilder på det här tror du? Vad är det touren de försöker göra? Det här är ju locket på nu. De läcker ju inte ut de här bilderna. Det finns ju bilder på att Garcia slår sönder en grin. Det gör det? klart det gör. Det är ju live-feed, sky sports, du kan ju se allting. Även Men jag om man jag tänkte, liksom så här, man har ju ändå googlat så det bara sjunger om det. Jag har inte hittat någonting. Jag har verkligen velat se. Tänk om det där. var lite publik på tävlingen. Det hade det funnits. Ja. <laughs> För det var ju inte en människa där. Jag vet, jag vet, jag vet inte. Ja, men vad finns det för fördel med att inte visa såna här vi, vi är ju Din favorit när Bibelsack tömde ut hela sin bag. Det fanns ju bara en stillbild på dig från publiken. Uh, I ilska tömde ut mm. hela sin bag. Då, han på äh, precis, Då är han, han är i en av de grupperna som inte går... Så att säga, I prime time, för att alla spelar ganska kackigt där och tävlingen. Och, eh, han är ju givetvis inte i någon av feature groups heller. Då, ja. eh, så där, då, då är det ju en total råd, skugga på pga toren ja. Här gick han ganska tidigt på dagen när det här hände. Sen vet jag inte om de har... Skysport har någon live feed. så det, det ska finnas bilder på det. Ja, men på alla grupper, eller? Ja, jag vet jag inte. tror faktiskt inte det finns. Alltså. Nej. Det... Ja, jag, jag bara undrar om de... Jag spekulerar nu om det är en mörkning av hela... Ja, det kan det ju absolut vara. Ja, om Reed, det finns, så, Reed kan det hällas med, ja. så, så kan väl det finnas. Ja, de har ju inte kameror på, hela, på alla spel hela nej, tiden. Nej. Och om han har, så att säga, gått innan de har gått av någon Green, stått och li, dragit skon där. Jag vet inte om det är någonting som har zoomats in så. Han kanske är skicklig nog för att hälla den där grinen. När det... Vilket just på något sätt gör, ger det här en ännu mer mörkare dimension i I fall han har gått lite i nygg så att säga, och, och gjort det. Men vad säger ni? Vem röstar ni på i veckans meltdown? Är det Keith Pelly, Sergio Garcia eller Brysons... Eh, det känns lite vekt nu i sammanhanget. kände jag. Men vilken röstar ni på? Garcia och de, de andra två är ju, är ju dumma saker, men det här är beyond allt annat. Alltså. Ja. Fritte nickar. Ja. ja, det finns bara Garcia. Ja. Oh, oh, oh. Nej, jag tycker nog Keith Pelly, som inte tar ett <laughs> enda fotsteg rätt just nu. Och, Nej, bra. Nej, han, han är uppförsbacke ja. med rätta. Snyggt. Ni tycker lite olika där. Det här, det här leder mig in till nästa grej vi ska göra och vi ska prova i tid, att På tal om Bryson då. När han tog en och en halv minut på sig att slå en wedge i Dubai förra veckan så la jag ut en poll på sociala medier vad som provocerar dig mest. Om det är långsamt spel eller någon som bara är generellt lite tråkig. Och Då blev det här resultatet. Och då var det en tittare som mycket roligt föreslog att, tänk om du slog ihop två typer av spelare. Du tog Bo Hostlers personlighet med Keegan Bradleys omständighet, han är väldigt långsam. Kan inte göra en sån grej? Och då tänkte jag, ja men det låter väl roligt. Alltså vi slår ihop två egenskaper till en Bo Bradley. Två, två stycken spelare som vi inte gillar egenskaperna hos. Fritte, det här jag bara känner på mig att du har någonting på, up your sleeve här. Alltså, vi mini-pratade om det här innan. Och jag... det, det, det är svårt liksom, så med omständigheter. Men jag kan säga så här om man skulle slå ihop två spelare som liksom bildar en, en fruktansvärd människa... Ja. Ja. Det, <laughs> det, är, det är syftet, det är syftet min ja, slag. men det För mig är till exempel... Alla vet att jag avskyr Mats För Han är ju fruktansvärd. Men om vi tar en kille som till exempel Patton Kisire, till exempel som ger mig... Noll. Ja. <laughs> Eller någon sån här Chess -Rivi. Mm. Tillsammans med de två. Det, du blir... För... det blir lite samma typ då ju. Vad sa du? Det blir lite samma typ. Ja men... Ja, ja, okay. Jag förstår inte. Tråkigt. Vad... Det vad blir ska... tråkigt det, det jag säger bara att det är... <laughs> ja. Man, ja. Skulle jag bli hoplottad med de två? Chess Che <laughs> ja. Det är ju ingen jättejobbig hopplåring. Alltså Det känns ju bara som en average tour player, liksom. ja, men ja. Det är... Ganska tråkig. Ja. Sack det ja, det är är tråkigt, tråkigt. Johnson ja. är också en sån som man avskyr. Johnson, ja. Ja, men jag jag, ja, jag förstår... Det, men... Jag förstår. Ja, ja okej. Okay. Okay. Ja, jag bara plöjde på några, några <laughs> hemska spelare. <laughs> <laughs> Mattias, har du någon up your sleeve? Då? Um, ja, men, Sabatini skulle nog vara mm. där uppe. Han verkar vara inte någon man vill liksom ta en öl med tror jag. Nej. Um, sen skulle man, om man ska slänga på. Jag, vet inte, jag, jag gillar ju egentligen om man tänker så här, någon som en vidrig swing, men som ändå är rolig. den är inte så vidrig egentligen, men om man sätter ihop de här tillsammans så hade nog det blivit riktigt. Det är ju Jiv Milkaswing. Ja. Tänk inte Give Milkaswing uh, Hur swing. han nu igen. Um, Ja. Så här. Ja. Ja. Och sen har de inte träffat Gankas, så, att de inte roterar heller, ja, utan så det roterar inte heller. Snyggt. Och så Sabatinis... Eh, liksom appearance. lite ja. Ja. Och så ja, Det är faktiskt jätteroligt. Sabatini och Jill Milka-Sing. Och sen så så typ Bow klädstil, eller VJ Sings klädstil. Mm. Ja, du gör en fyrboll av det här också. Som... Då har du har en riktigt... Ja, Det är en fruktansvärd kombo. Ja. Erik, har du nåt kul? Alltså, jag har ju inte något emot... En kille som Bjo Hossler, han, han skapar dynamik i fältet. Det behövs. De. Finns det en Ricky Fowler, så måste det finnas en sammanbiten snubbe som bara går och kör. Ja, du är ju det största BK-fanet ja. vi har här. Jag drar, jag i Kamen. Jag drar min lans för dem. Ja. Även för Zach Johnson kan jag säga också för den delen. Oj, oj, oj. Men eh, en kille som tickar alla de här boxarna, det är J.B. Holmes. Ja! Punkt slut. Ja. Så eh, ja, han finns där, han existerar, han är på touren. I egen livs levande skepnad. Så. Vidrig person och ja. långsam i en. Person. Så jag tror vi kan stänga av nu. <laughs> ja. var kul att ni kollar på tid, Tack så Tack. Ja, ja, det, det är, så är som jättebra. Chad Campbell. Han är, också, han är bara där. Är du med? är <laughs> till för nod. Vem då? Chad Campbell. Chad Campbell. Ja, ja, ja. Han glider bara runt och är ja. där. Ingen fattar hur han kommer in. Ja. Också ganska trött sving. Fruktansvärt ja. trött. Typ, bara, <laughs> bara svingar med armarna. <laughs> Och jag hade hoppats på att Garcia eller Bryson skulle komma in i den här kombosen också. Det är någonting med Garcia med sin tumme när han går fram och ställer upp så alltså Jag gillar inte För får, får, får jag svära nu? Ja, det är klart för. Nu kommer det att bli arga arg folk här. Ja. Men jag är inte superfan av Justin Rose. Nej. Sverige nu? Nej, det gör du inte. Europakyrkan gör det, men i USA är han inte jättepopulär. Nej men jag, jag är ingen fan av Rose. liksom. Som Nej. Hur han... Rör sig, beter sig, hans bli, alltså så här, jag, är inte, jag tycker han är lite svinig. Ja, det, det här med den här imitatören, Connor Moore, eller vad han heter, som gjorde imitationen av honom. Det han skämtar om, det, det finns ju någonting i det. Alltså, han säger att eh, mm -hmm. eh, men, det är härligt att vara alla killarna och sånt, men eh, framförallt är jag här och jag har vunnit i guld alltså, ja, han, han liksom är, smyger in. Ja, det är lite så. så ja. att, nej, jag, jag är... Fan av Nej, Rose. Han är, Rose är ju fan av Rose. Man behöver inte vara fan. Men Rose är ju egentligen Patton Kessire, fast han är bäst i världen. Han är ju en tråkig kille som bara är bäst i världen just nu. Liksom. Ja, han är... ja. Ja, Du har lite rätt i det. För, för Kisar, de Tittar man på hans spel... Han spelar med bladklubbor och sätter upp den nära. Och så där. Alltså, det finns ju ändå lite Rose-kvaliteter i hans spel. Ja, men det är fruktansvärt tråkig. Alltså. <laughs> <Ja>. <laughs> mm. Vad säger du om Kepka nu då, när han går och säger... För, förra veckan sa att Bryson hur kan man ta 75 sekunder på sig att ta och slå en golfboll? Stiger han i graderna då, eller? Han, tycker du han ska flatline, Han ska inte hålla på och jabba i media? Nej, men det är det rakt är på sak. Jag menar, det är, varför inte? Ja, jag varför det. inte? Jag det. Det krävs ju faktiskt att det, är, att det kommer från spelarna själva. för att Det verkar inte funka att det kommer från från antingen publik eller media att det går för långsamt. Det måste komma in inifrån mm. Precis, Spelarna spelar eller, är eller domarna. Ja. Ja. Och domarna vågar inte. Så det måste komma liksom ett, en liten grupp av spelare som säger nu gör vi någon slags uppror mot det här. Helt ja, klart. Jag tänkte, det var ju Super Bowl igår. Jag tittade lite grann. Det var en svintråkig match. Jag kan ändå gilla en amerikansk fotbollsmatch. Men där är ju en klocka som tickar ner för play playclock-träden. Och vi har det i basket och vi har det i handboll måste du till slut komma till ett avslut. Och så där. Jag, jag kan, kanske inte att alla tävlingar ska vara klock masters, men jag bara blir så här, det är ändå en idé. Ja, jag, jag skulle inte ha något emot om All, allting är en Titta ja. om du liksom spelar typ schack. Det är liksom, hälften av att spela schack är att jobba med klockan. Ja. Och så, jag menar, det är en hel ny dimension som man skulle kunna addera. Då blir det den här Kepka då, som säger att det finns en klubba som går lite för långt en som tar lite för kort. Bestäm dig bara. Det tar 40 sekunder max. Eh, och, för, och så är han irriterad på att om man slår långt, Bryson slår ganska långt, då får man ju ännu mer tid på sig att tänka. Hur kan han då ta en och en halv minut på sig? Ja, alltså, du, precis, Det finns ju en lagen tidsgräns. Det är den du ska hålla dig. Det är det som gör det så fascinerande när Bryson då står och, eh, framhäver att, jag är fascinerad, att han själv säger att han är fascinerad över hur han kan få ihop alla de här beräkningarna på den här tiden ja. som han drar över. Då. Ja. Och, eh, det är ändå där någonstans essensen av hur lång tid ska du ha innan du följer det eller inte. Ja. Antingen så spelar du golf eller så gör du inte. det. Alltså, jag har bestämt mig nu för jag hatar ju Bryson nu. Jag har bestämt mig för. Jag, vi satt ju saker och sådana. Du var gäst senast att jag, jag gillar i Bryson. Men jag tycker han börjar bli så jäkla Dryg och sen det långsammare. Så, ta tillbaka det här. Det är, det är helt rätt att det ska vara. Du behöver Inte kör du inte på bilar och har en i tre gånger tre meter på alla tävlingar ute ja. på banan. Men givetvis så ska den finnas där och följas. Ja, det, ser, det, men det skulle se lite fel ut om det rullar upp där på 1.18 Fairway på St. Andrews, en sån liten play, liksom bil Men, men jag, ty, jag vet inte hur man ska göra annars. För vi har ju pratat mycket i, i programmet idag om att stjärnorna blir ju gynnade hela tiden. Så, kommer, och så länge de aldrig pliktar någon kommer det aldrig hända något. När man tittar på någon annan sport... Det är väl få sporter som liksom du har oändligt... med... Alltså det finns uppsatta regler, mm. men det är okej okay att bryta dem. Ja, precis. Nej, inte bra. Det måste gå snabbare. Och vi fick lite roliga kompisar. JB Holmes var bra. Vi går till fridrott eller plikt. Vi ska titta på lite klubbor den här veckan från PGA Show. Förra veckan kollade vi på lite gadgets och vi börjar med... PXG som har en lanseringskampanj för sina nya drivers. kom det här fram. Och Här har vi honom. Zack Johnson, vår favorit, och med flera. Jag vet inte om ni kan identifiera alla. Men så här kom man ju då på nu när alla, alla lanseringskampanjer för drivers ska ha farttema. Då tänkte man att det, det här är så här vi ska lansera våra drivers. Vet du någonting om PXGs nya driver? Nya drivers? Ja? Nej. Nej. Jag vet bara tanken bakom är som den inte alls med. Den ligger i ganska mycket lägre pris för pekskiga produkter i alla fall. Mm. Men, Bra, Och sen är det någon teknologi som jag med Bob Parson sa någonting i stil med att den, den är in, inspirerad av en muscle car. Mm. Vilket det här då knyter an till på ett intressant sätt. Muscle car, ja precis. Ja, the troops. Ja, ja, precis. Jag googla det, vi kan bara kolla på så här, så att så här skulle det se ut om Bob Parsons fick bestämma. Det är typ den här som är design... Så här ska den se ut, ja, tänker de. Men det blir man ju inte in på. Då. Allting, alla kör ju... Cobra har ju kört rymden. Ja. Alltså så här, de har kört Ferrari och Callaway Boeing. Boeing. och ja, precis. kommer de i en sån här. En gammal så sketen bil. Vi kan ta tillbaka till förra bilden, för det är den vi ska döma. Vad säger ni om den här då? Med motorcykelhjälmen på Zac Johnson och andra. Är det lyckat? Fridrop eller plikt? <laughs> oh, ja, fridrop funkar ju. Fri, fridrop, vi sitter ju här och diskuterar. <laughs> precis, så det klart, det, det kan man alltid säga. Det funkar, alltså, ja. ja, men hellre det än så tråkig som alla andra. Erik? <laughs> Aj, plikt. Jag tycker den är ganska. Jag vet inte, det, det. Det är inte så att jag. Jag får ingen direkt, liksom vibbar av själva, själva driven eller någonting. Den är, den är för abstrakt. Ja. Jag kan köpa den inte köpa hjärmar mot den där. <laughs> där Driver måste jag vara. Aj. Jag skiter i den ser ut. En svart kanske, liksom. Ja. Fritter då? Nej, ja, men jag har någ jag blir ju mindre sugen på PXG när jag ser Zack Johnson med en hjälm. <laughs> ja. Det är inte klokt ut. Mm. Han hade kunnat ha haft cykelhjälm. Liksom. Han slår sig ja. kort ändå. Alla andra får ha cykelhjälm. Det. det hade ju gjort kampanjen jätterolig. <laughs> Någon fick ha... Vem slår långt av de här? Ingen av dem. Ryan Moore. Vad tråkiga spelare de här PCG. Det är två bilder på Ryan Moore dessutom. Nästa grej då, arkeologiska fyndet till märke Lynx har ju kommit med en ganska spännande grej här. Det är att... Var det Nicolas Cage och Stallone? Face-off. Man kan byta face på driven. Slänger iväg i vägen, twist face och andra. men Man har utbytt bara ett face <laughs> på driven. Så nu, nej men jag vill ha det där, liksom det där facet som är lite svängt åt det hållet. <laughs> Du skrattar Erik, är det fritt eller? Ja. Nej men det här är eller? framtiden. <laughs> <Ja>. <laughs> Du är fri alltså? Ja. ja. Så här, det här kommer alla klubbor ha ja, inom, inom två år. Vilken <laughs> Fowler kommer vinna alla, och alla kommer att ha. Vad har va, de döpt det till? Jag vet inte. Nej. Jag vet inte om det där är namnet prawler-WT. Ja. Ja, ingen aning. Nej, men för fanklart. man ska gå ut och spela nio hål på morgonen med tre face i bakfickan. <laughs> ja, och byta lite. Ja, beräkna lite luftdensitet och sådär. Ja, Mattias, vad säger du? då? I mean, jag tycker om innovation, men jag vet inte riktigt om det hjälper här. Nej, men jag får ge fri fridroppen då <laughs> ja. Det är kul när det händer. Ja, det är väldigt om smidigt i ni... de där sexgrubbarna också, står <laughs> ja. Miklan. Om inte annat så har du liksom världens bästa kassaskåp, för det är ingen som kommer leta bakom. Smart, ja. Precis. Det är mycket bättre än att man gömmer det i, <laughs> ja, <precis>, i pegfacket. Bättre <laughs> mobilen och plankan in, och in kan i fejset på lanserar lansera det som multitool. Liksom. Ja. Smart. Fritte Svan Lynx är tillbaka. Vad det, beror på, det beror på vad idén är med olika face. face. Alltså vad, vad tanken är. Jag vet ingenting om det här, Nej. men om tanken, jag tar det fort, om det är nördigt. Ja. Okay. Om det skulle vara att det är balshen som varierar, mm. då kan jag köpa det för att om det regnar och det inte blir bra, alltså tillräckligt mycket friktion mm. mellan klubbface och boll, då har ballchen ingen eh, effekt. Jag tänker att om några år kommer det säkert torspelare byta sina fairwoods när de ligger i ruff och det är blött, mm. för då har bulge liksom ingen funktion. Och då kanske mm. man byter till en fairwood där vars bulge är mindre. Ja. Nu är det här nördigt, men jag, om det är typ något sånt för att det ska vara i olika väder och det regnar, okej, okay, lite småkul skulle jag ändå aldrig byta. Nej. Är det på grund av att det är twistface idé Nej, det tror jag inte. Det var bara min jämförelse. Jag tror det är mer är... åt din... din ja, du tror alltså äh. det är åt ja, ja. Det är inte bara bilden då? Så här. Istället för räv så får du en katt. <laughs> <laughs> just som man, man byter mobilskal. Ja, exakt. Du underskattar inte den. Det, ja. det skulle kunna vara någonting. Nej. Är det mig. Bra. Jag vet inte vad du... Vi, vi tar och går till putters. Då. Evenroll är ett puttermärke som har haft stor hype runt omkring sig. Här är en liten nyhet från dem som visades på mässan. Svårt att säga på de här bilderna bara vad ni tycker om det. Men jag börjar med Fritte. Vad tycker du om, har om den, den. här? Jag aldrig sett den. har aldrig sett den? Nej, men jag förstår ju att offset blir mer och mer populärt. Varför är det så? Vi ser det på Justin Rose och vi ser det på alla, de här krokiga skaften. Vad är ja, på ta, kolla bara Mickelsons här. Hans offset, eh, det, är en, det är inte samma offset på den nya PM Griners som han har. Han har varit fem gånger mer mm. och allt är bara för att liksom det ska få bort händer så mycket som möjligt. Att det bara ska gå i ett enda... Det är lite själva... Idén. Så fler tycker typ att det är skönt att gå. Så jag, jag, jag köper det här. Det, jag skulle aldrig klara att titta på det. Nej. Men själva idén eh, att till träna med kanske är bra. Aha, det är som att ha någon slags eh, klubba med böjt skaft eller något sånt där? Lite? Ja. ja. Att du liksom tränar på att eh, det blir liksom, du kan inte... Du bara Men du sa att, att du hade 8 graders loft på din nya putter. Hur ser det skaftet ut då? Ja, det är, ja jag har 8. Forward, för Annars så blir träffen alldeles för högt upp. Mm. Men du, du själv gör det? Du har inte någon skraft som hjälper till? Nej. Ja, nej. Nej. Okay. Vad säger de om det här utifrån bilderna? Det är alltid det svåra. I det här programmet. Ibland får man bara döma på en bild. Jag vet inte ens hur jag ska... jag tycker Headcovern är så jäkla viktig. Vad, hur får man på den? <laughs> så det är plikt? <laughs> det här är riksplikt för mig. Ja. Ja, det är bra. Vad alltså, säger Erik, då? Ja, om du kunde byta träffytan på den så skulle jag, så skulle jag ta <laughs> man den i fall. Vi, för här snackar vi ju utveckling med de här himla rulle-rulle-grejerna som alla puttermärken börjar med nu. Sen hatar man ju när det är ett streck uppe på ja. som man ska linja upp för att matcha strecket efter. Ja. Är, är du med? Ja. Så att det ska bilda... Det ju, finns inget värre alltså. <laughs> F. Oh, gåshud vad vidrigt det ja. är. Och går så, ut så vidrigt det är till och med. Ja. <laughs> Erik vad säger du då? Uh. <laughs> uh, plikt. Plikt för man kan inte byta fejset på den. Uh. Uh. Mattias? <laughs> jag är också plikt. Det känns inte så. Det är inte speciellt innovativt det där. Det är ju väl hyfsat. Ja, det är, det det är, som är bara li, lite extra. Ja precis. Ja. Jag tycker det är lite för att. Eh, det, det var, vad heter han som startade det här märket? Det här vet ju du Fritte. Det är ju en gammal puttbyggar det vet inte du kanske. Putt bygger Ja. Vi struntar det för jag kommer inte på vem det, är. men jag bara menar att det, det var bra så ut och så ganska snyggt ut allting och sen, den här känns ju lite off brand på något vis för dem. med mega än så. Ja. Är det är Harold Swash, Ingen Kramski. aning. Kransky. No, Nå no, något i hållet. Kramski. Vi vi ska gå vidare med lite smånyheter som har dykt upp i veckan. och det är att skaparen av detta hål då är på Sawgrass, Alice Dye, gick bort i veckan. Tyvärr. Players snart på gång, så det lär väl uppmärksammas på massa ställen. där. Och sen På Augusta så femte hålet. Förlängs, en annan nyhet som kom. Och Jag tänkte bara fråga er, är ni mogna för ett masterstips sen, eller? Tänk om ja. det är två månader kvar nu? Brooks-kepka Brooks minus <laughs> 11 brukar ja. du alltid säga. Så att, uh, vi kanske blir det i år igen. Eller minus 11 kanske lite lågt. Ja, med det här hålet nu, de här hålen är man säkrare. Det, så. Ja, femman med ju dubbel dubbelboogie-hål. Ja. Uh, då är minus 11 ganska bra. Ja, det är bra. Brooks-kepka minus 11. Du sa ja med självförtroende, Mattias. Har du någon? Ja, men man kan alltid dra in nåt. Ja, jag får igen. säga Bryson, då, bara för att uppröra. Ja, han, ja, han spelar ju bra där. Ja. Huh, ja. Mm. Vinnar ska, då? Sex. Minus, oh, tufft väder, eller? Ja, man får hoppas på det. Ja, de, de drar ur allting och grinar. Och någonting. Fritte Svan. Hideki Matsuyama, kanske? Mm. Nej. <laughs> Nej, jag vågar inte jag ville säga köpka men eh, jag tror inte det Nej, jag, jag, jag du får den om tio du, du får om tio minuter om, om, om tio om tio minuter <laughs> ja. programtiden är slut ja, men det är bra ska jag säga något i ditt ställe då jag kan inte bestämma mig ni har ju förmågan att slida in den sent eh, jag tycker det är så svårt brukar Dustin spela bra vilka brukar spela bra Your Bro spelar alltid bra Spiv. Speef spelar alltid bra. Då. Dustin brukar spela bra, men man glömmer bort att han spelar bra. på den banan. Tiger. Tiger, ja. Förstå Tiger och vinna Masters. Ja, oj, oj. Det blir, alltså, det blir ju... Man får väl inte springa då, men det, för, de får inte gå innanför repen heller. Det kommer inte riktigt bli som alltså, jag straight. vill säga Phil igen. Åh, oh, den är snygg också. Ja, jag vill säga Phil. Ja, skål, då. Minus nio. Jag tycker inte Rose är en rolig vinnare så ska jag ska säga det bara för det. Minus... Det gör jag gör tvärtom att det blir lätt. Minus sjutton. Vad drar du iväg? Där har ni det. Mm. <laughs> det är bra. Härligt. Eh, då ska jag åka slå golfbollar. tror jag. Så jag kan bli lite varm i kläderna tills vi ska prova klubbor och sånt där. Mm. Erik, tränar du någonting på Ullnatältet nu då, som är medlem där? Alltså? Varje dag. Varje dag? 9 17? Ja, <laughs> 9 17. Bredvid eh, Tor spelar våning 1 där vi inte förstår. Han hänger i en studio på våning 5. <laughs> <laughs> ja, det är bra. Det, Och du slår på tvärs ut över. Ah, så över... Med såna där utbytbara liksom, <laughs> träffytor. <laughs> ja. Med motorcykelhjälm ja. på. Men alltså, fatta så mycket coolare att hålla på med custom fitting ute på Ingarö. Där, om du fick ha liksom face som hängde också. Ja. Skaft. Vi <laughs> kan ha sju olika demodagar för den där klubban. Kommer tail ihåg när man byter ut den. Ja. sliten ja. Fast det funkar inte lika mycket bra med driven. Spelare försöker behålla sin... Liksom, de slår i sönder den efter ett tag och försöker mm. hålla fejset så core som möjligt. Egentligen klarar de inte det. <gasps> Då försöker de liksom spara dem till tävlingen liksom, och avlossa några slag tills den liksom ryker. Ja. Så att de inte nöter sönder den. Det kanske är nåt sånt vi ska, man ska kicka igång. Ja, ja. Du ser. Du ser. Ja, jag är mycket idéer. Stort tack för att ni kom hit. Det var roligt att snacka lite mältan och så annat. Stort tack för att ni tittade. Vi ses nästa måndag igen. Ha det så bra. Hej, hej! Programmet presenteras av Callaway Golf.